ska ha förbjudet inledningen. Nej. Hej, jag heter Sara och jag har kommit. Hej, jag heter Sara och det här är mitt intro. Frida är lite nervös. Vad heter challengen? What the fuck is in my mouth? Vi har en skål. Vi har en... Bandana. En av oss kommer bara ha den här för ögonen. Oj, förlåt. Så kommer jag ta mina grejer, mina fem grejer som jag har valt ut från Saras kök. Precis. Och mata Sara medan hon har sin blindfold. Och så ska hon försöka gissa vad det är. Vi har en sån här hakla. Hon vet inte vad jag har valt och jag vet inte vad hon har valt. Man ska försöka gissa vad det är man har i munnen. Nervös? Ja. Men jag tror att Sara borde vara lite mer nervös, för tydligen så har hon varit ganska snäll. Vilket inte jag tror att jag har varit. Now let's put the blindfold on. Okej. Åh, herregud. Undrar vad jag ska börja med. Åh, oh, gud. Ja, lyssna inte. La la la. Fan, det lät. Åh, oh, gud, vad äckligt det luktar. Det är bara en grej som luktar äckligt, okej? Okay? Mm, vänta. Är du med? Vänta. Okej. Ja, nu är det en sked som kommer emot dig. Ja. Chokladmos. Nej, chokladpudding. Okej, okay, ett, det är inte choklad överhuvudtaget. Var det grädde? Nej. Ja, det är nästan grädde. Typ vaniljsås. Mm, nej. Marsalsås. Det är någonting där i som luktar satan. Jag vet. Nej, jag vet inte vad det är. Det är liksom insidan av en mums. Men hur? Jaha. Vad heter det då? Ja, men jag vet inte. Nej. Nej, jag vet ja, inte. Ja, men jag kände igen så här konsistensen. Ja. Det är så bubbligt. Ja, precis. Mm. Mm. Vill du ha det äckliga nu eller sen? Vill du ha det som luktar nu? Ja. Ja, okej. Vad fan? Ida trodde att du skulle ta den här på en gång. Jag bara, nej, klart den inte kommer jag. Första lök? Ja. Ja. Tack. Det är det. Det luktar inte. Det luktar skitäckligt. Det luktar Jag tycker eftersmaken på det är ganska äckligt. Jag smakar det själv. Okej, ja, eftersmaken var inte. Ja, nej. Vi ska se, jag har den här, jag vet inte riktigt hur jag tänkte här. Säg inte så. Visst var det gott? Fy fan. Det smakar som osötad dextrosol. Vad tror du att det är? Typ bikarbonat. Ska jag säga? Ja. Det är te. Det var ju såhär pulvrigt. Ja, men det är te. Det är vanligt såhär påste. Citrus tror jag det var. Grönt te. Gud vilken äcklig smak jag har i munnen. Ja, men den här kommer bli bättre. Den är hårig. Lämpen skakar. Den är ju hårig. Ja, och... Jordgubbe? Ja! Jättelite, jag tog den minsta. Åh, vad sur den var. Det här är någonting i en kopp. Okej. Okay. Du får liksom typ dricka. Åh, vad äckligt luktar! Jag vet redan vad det är! Nej! Åh, vad tror du att det är? Det är sån här fucking kaijigen. Nej, det är inte! Nej, men då är det sån här äcklig medicin, så här vitamin tillskottsskit. Ja, det är det. Ja. Kommer du ihåg att jag har druckit blodsaft? Ja. Ja, det är det. Ja, nu är vi klar. Åh. Du spottar jätteäckligt. Ja, ta det. Ja. Mm. Ta min tur. The tables has turned. Ja. Gud, vad stort huvud. Tack. Ta. Det första kommer i en sked. I en sked? Vänta, vänta, vänta! Okej. Är du med? Mm. Tyckte du om det?
eller? Nej. Åh oh, gud, vad starkt. Typ tabasco eller någonting. Nej. Oh, fan vad starkt det var. Jäklar vad starkt det var. Alltså det smakar ju något speciellt. Är det rött? Nej. Oh. Men det är äckligt. Ska jag säga? Ja. Det är tjonsenap. Det var skitstarkt, jag trodde faktiskt inte. Inte jag heller. Okej. Okay. Okay. Det här ska du tugga på. Vad ska jag kugga på? En pokakel. Ja. Var är det? Ja, rå. Kolla inte ner här nu. Jag vill inte ens kolla på dig. Jag måste ha smaklökarna redo. Vad är det för något nu? Det är på en sked. Mm-hmm. Vänta, hur känns något i näsan? Det är en krydda. Mm. Den är också ganska stark. Är den svart? Nej. Är den grön? Grön. Jag vet inte. Rosmarin. Jaha. Marin. Rosmarin. Vänta. Jag måste få bort smak. Det här är kylklart. Den såg jag! Den tänkte jag ta med fan! Det sista kommer ut igång. Ja. Det var bra. Ja. Det var riktigt bra. Varsågod. Oh. Tack så mycket Frida för att du valde att vara med på det här. Tack för att jag fick komma. Ja, varsågod. Och göra en video på svenska. Ja. För i vanliga fall så gör jag dem på engelska. Precis. Vem vann? Jag vet inte. Vaniljsocker och potatisen tog jag. Potatisen. Ja. Jag tog jordgubben, rostad lök. Vem är? Blodsaften tog du, då vann du. Blodsaften, yes! Fan! Gratulerar. I alla fall, vi har gjort en challenge på Fridas kanal. Yes! Klicka på hennes face. Hejdå. Hejdå.